Det känns lite omtumlande. Det är det, verkligen. Du ser märkbart tagen ut. Hur är känslorna? Jag är glad. Jag vet inte vad jag ska säga. Ja, nu är det över, äntligen. Jag hade någon cykel med. Ja, cykel. Jag tycker vi går och börjar där. Ja. Så får komma vi på under vägen. Nu börjar vi gå under blå himmel. Eller hur? Ja, nej, jag ska väl försöka få med en biljett härifrån. Eller hur? På något sätt. Någon jetplane. Nej, när du höll ditt anförande idag så reagerade jag på att jag tyckte att du hade väldigt starkt självförtroende på något vis. Du var klarare och starkare idag när du inledde rättegången. Hur känner du att rättegången liksom har varit under den här perioden? Känner du liksom att ja, men nu vinner jag det här? Ja, alltså man kan säga jag känner mig som en vinnare varje dag. Det kan jag säga. Allt som sades bekräftade min version. Till och med nyckelvittnet bekräftade min version. Genom att sitta och ljuga och ljuga och ljuga och inte minnas någonting. Och när beslutet sen kommer, bara gå igenom huvudet då. Försök, beskriv. Jag stod uppe inåt av de här fönstren. Ja, där. Det började och jag visste inte om det var positivt eller nej. Ja, men det kunde ju vara. Jag inte hoppas på det. Ja, men alltså, jag visste inte det. Ja. Vad syrrans stöd betytt då? Allt. Absolut. 15 juni kommer ju domen. Vad tänker du om den? Ja, den kommer ju vara friande såklart. Självklart. Det råder ingen tvekan om det. Vad känner du idag för det så kallade vittet Nils? Du menar om jag känner någon hat mot han? Ja. Nej, det kan jag inte säga att jag gör. Han har väl gjort allt han kan för att undgå någon form av ansvar. Det hör väl till den mänskliga naturen. Jag känner betydligt större bitterhet mot polis och åklagare och de som dömde mig. De menar att han har gjort sitt för att komma undan ansvar? Ja, jag vet inte vad du kan dra för slutsatser av det. Men... Du har ju talat om att du vill jobba nu för att fler ska kunna få resning. Ja. Hur ska du ta tag i det? Ja, vi har ju alla en möjlighet att påverka via våra EU-medlemskap som EU-medborgare. Så finns det ju en process där du samlar ihop ett antal namnunderskrifter från ett antal länder. Och då blir det tvingande för både Strasbourg och för det land som påverkas. Det har väl aldrig förekommit i de här sammanhangen, men det har ju varit andra. Jag vet inte vad det har varit, vattenrättigheter och sånt här. Det funkar i alla fall. Så vi ska kämpa med det. Och förhoppningsvis så behöver vi inte slutföra utan de inser själva att det här är nog fasen nödvändigt. Vi får se. Men vad längtar du mest efter just nu? Och komma härifrån. Det är så lätt att ha en spikmatta med bara. Det är fina bagage. Ja, det är inte mycket. Det är inte mycket jag samlar på mig. Men, vad är hem för dig nu? Ja, det är en trevlig tjej som jag träffat som bor nere i Småland. Som jag ska åka till nu. Mm. Hon är inte så offentlig som jag, så vi lämnar det där. Ja, eller hur? Mm. Men vad tänker du om det? Ja, den här offentligheten? Nu står du framför en hel del mikrofoner och berättar. Hur ska du hantera det här i framtiden? Skyr inte offentligheten. Det gör jag inte. Jag har ingenting att dölja. Så att det är, bara, är det någon som vill ha en intervju så jag ställer upp. Det är gratis. Mm. Finns det någon tanke hos dig att det kan vara så att man har omvandlat straffet till tidsbestämt straff? Ja, det vore ju en skymf mot Roger och Sune Lindberg om inte annat. Och då har man väl inte lyssnat på vad Janne Olsson säger med sina 300 mordserfarenhet. Det är det värsta annat sätt. Då är det ju verkligen ett sätt att undandra sig ansvaret från statens sida. Det tror jag inte.